Tomas Eneroth blir infrastrukturminister. Tomas Eneroth har en lång, bred erfarenhet från arbetet i Sveriges riksdag med bland annat energi- och pensionsfrågor. Och de senaste åren har han varit Socialdemokraternas gruppledare i riksdagen. Tomas är en god förhandlare. Han är van att sluta blocköverskridande överenskommelser. Tomas är smålänning, har ett brinnande engagemang för att hela landet ska leva. Han kommer att få ansvar för att ta vidare de stora satsningar på ny infrastruktur som regeringen redan har aviserat.